jag får hälsa er välkomna hit till ett samtal som vi har satt rubriken hat, prat eller kommentar. Vad får man säga i det offentliga rummet? Mitt namn är Lukas Snellman. Jag har med mig här i Orden biskop Tapio Luoma från Espoo stift. Välkommen. Och riksdagsledamot Tuija Brax från Helsingfors. Jag vill börja med att fråga er ganska så här personligt. Har ni någon gång blivit utsatta för hatprat eller hetska kommentarer? Tapio får börja, varsågod. Ja, först måste jag be om ursäkt för min dålig svenska. Om det finns problem så ska jag byta till finska, men nu försöker jag. Jag minns några gånger när jag tycker att jag har fått några så att säga möjligheter eller att jag har fått kritik som kunde ses som hatprat. Och det gäller då några olika situationer i mitt ämbete som präst. Och det är ganska förvånande att bara att jag är präst kan väcka hat inom några människor. Och det är någonting som är inte så lätt att förstå. Du har länge varit politiker. Jo, alltså mer än 20 år, och alltså visst hade det varit ganska många gånger, men alltså frågan nu för tiden också med webben och alltså alla de här så kallade diskussionssidor är att alltså är de värt att ens besöka och bry sig om, alltså att vill man bli verkligen alltså sorg och ledsen och kanske till rätt, så går man till Suomi 24 eller någonting. Alltså det finns så pass mycket hatprat att alltså jag har låtit bli. Alltså jag bryr mig inte om och jag inte besöker såna webbsidor. Så om man sen inte kalkulerar dem utan alltså en större publicitet eller någonting som jag känner mig är viktigt i vardagslivet, så har det varit bara några gånger jag har känt mig rätt. Och det här är jätteviktigt när man talar om hatprat. Att alltså om offret känner sig rätt, så är det farligt, så är det kriminellt. Och sånt har det inte hänt för mig många gånger, vissa gånger. Och sen alltså är det en annan forum helt och hållet när jag var justitieminister, att inom kriminella kretsar är det ju ett faktum att justitieministerier eller poliserna eller domaren är inte så omtyckta. Men det är kanske en annan fråga du letar efter. Jag kan koppla till den här med din tid som justitieminister. Så vad skulle du ha sagt då? Får man säga vad som helst i det offentliga rummet? Vi har ju en yttrandefrihet. Jo, alltså man får säga, och särskilt när det gäller politiskt eller religiöst prat, så man måste kunna säga allt vad man tycker är viktigt. Det är jätteviktigt i en sån demokratiskt och öppet samhälle, men å andra sidan sen finns det gränser, och de står i alla internationella viktiga mänskorättsavtal och också sen i finska lagen, att alltså man inte får sprida hat, man inte får använda ord för att skapa aggressivitet och våldet, man får inte använda ord så att det kommer att påverka att någon har en reell skäl att vara rätt, och kanske till det kan, och det har hänt också att det kan till och med led till våldet. Just i den här lagen om yttrandefrihet så står det så här ordagrant: var och en har rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Man är fri att utan ingripande hysa åsikter samt söka, ta emot och sprida information och idéer med hjälp av alla uttrycksmedel och oberoende av gränser. Och nu måste jag fråga då, att finns det ändå en gräns för vad man kan säga i det offentliga rummet? Just alltså, man får inte hota på ett kriminellt sätt. Alltså det finns ju många, många paragrafer i kriminalbalken som sen sätter gränsen. Alltså att det här hets mot folk, den är förbjudet. Och också när det gäller alltså, när det gäller sen alltså att man inte får ljuga om människorna, det är ju också ett brott. Hur är det om man
tänker sig så här att var ska man dra den här gränsen? Folk uttrycker både det ena och det andra som kan vara tolkas som hat och hets mot folkgrupper i webbdiskussioner speciellt. Hur ska vi reagera på det här som står där, Tapio? No, jag tror att skillnaden mellan hatprat och kommentar är kanske ganska svårt att dra. Men jag tror att om man talar om hatprat, då gäller det någonting som är riktat mot mitt väsende. Så att man hatar någonting i mig som jag inte kan göra någonting med. Så att man hatar mig bara för att jag är jag. Men om man kritiserar någonting, som man kritiserar någons åsikter eller opinioner, och där finns det en skillnad, tycker jag. Så att om man talar om hatprat mot olika grupper av människor, vad som grupper som helst, så är det alltid fråga, tycker jag, om det att man vill uttrycka sin hat eller sin kritik mot något som gäller hans eller hans hennes väsende. Så någonting som är så inne inom en människa, så att man kan inte byta det till något annat. Och därför kommer det så att haten är någonting som man inte kan dra bort, så att man bara är ett offer för hatprat. Men om det gäller om kritik, så är det någonting som är med opinioner och åsikter, och det är ganska bra att vi har kritik och vi har demokrati, så som Tuija sa det. Men gränsen mellan de här två, så tycker jag, går just här. Åsikter eller väsende. No, då måste jag fråga dig, Tapio, hur är det för dig som biskop? Ska du tåla mera än andra? Jag tror att jag har nu ett officiellt ämbete, och det betyder att jag måste tåla lite mera än de andra. Ja, det tror jag. Och samma för dig, Tuija, som politiker. Jo, det hör ju till paketet. Det, alltså, är man politiker, så måste man alltså acceptera det att man faktiskt kommer att bli kritiserad, och det är bra att man blir kritiserad. Till och med, alltså, här står en av mina favoritförfattare här, och alltså, om jag kommer ihåg en gång, så såg det ut att du tyckte att jag hade försökt att hota sjuksköterska, till exempel. Så alltså, det var jättehårt för mig, men alltså, jag tyckte att du har rätt att skriva det att så såg det ut. Sen är det min sak att skriva tillbaka och säga att nej, jag inte hotade sjuksköterska under den här strejken, utan att jag ville bara säga sanningen, att kommer de inte att komma till arbete, så finns det en risk att polisen kommer på dörren. Och därför säger jag det här som ett exempel, till exempel att det finns många skäl att faktiskt säga hårda ord om oss, om politiker. Och särskilt om vi har varit så oklara att folket har förstått oss fel, som särskilt jag hade varit då. Att det skulle vara, alltså, gränsen att det skulle vara olagligt att kritisera politiker, den måste vara jättehög. Alltså, vi har ju också medel att försvara oss själv. Så alltså varje gång när det gäller att någon kritiserar eller använder hårda ord mot politiker, måste man först försöka använda alla de här medel som vi har. Och det finns massor av medel att använda innan det är dags att gå till polisen eller åklagare. Nu har vi kommunalval idag, och ikväll vet vi vem som ska styra och ställa i våra kommuner och städer. Det här betyder att vem vill utsätta sig för det här hatpratet eller kommentarerna? Vem vill bli kyrkligt anställda eller politiker framöver? Det är en bra fråga, och inte är det bara hatprat, utan också den här, kanske som alltså på tyska heter det Zeitgeist, alltså att på något sätt hänger det i den här tiden, att alltså det är så pass lätt att tala ont om politiker överhuvudtaget, och som ett gäng, att är man med i politiken, så måste man på något sätt vara på, alltså, att ha någonting smutsigt bakom sig. Och alltså det, jag känner redan ganska många jätteduktiga människor som nu har tackat nej till att kandidera, bara på grund av det att de inte vill bli stämplat
som en politiker, och det är ju allvarligt om man tänker sen demokratins framtid. Men inte vet jag om det har så mycket att hatprat att göra, kanske lite grann. Men mer har det någonting om den här allmänna attityden som nu hänger i luften, så att säga. Att det finns någonting, det var kanske bara 2 dagar sedan när det kom fram en undersökning att majoriteten av folket inte litar på kommunalfullmäktige till exempel. Alltså det här bristen på, hur ska jag säga, att kanske är det helt och hållet litande som finns där. Och den kan bero på att folket börjar att prata om politiker mer och mer, så att annars skulle han eller hon var ju bra, men han är ju med i politiken, så struntar vi i hennes opinion. Har du, Tapio, hört kyrkligt anställda som har reagerat på det här, att de liksom måste ta emot sådana kommentarer som de inte skulle behöva ta i ett annat yrke? Nej, sådana människor har jag inte mött, men jag tycker att det finns en stor fara där att vårt samhälle nu för tiden är sådant att det är så lätt att ha sådana sårande ord. Och vi talar så mycket i vårt demokrati om ordsfrihet. Men vem talar nu för tiden om ordsansvar? Så att om man har ordsfrihet, så tycker man att man kan tala vad som helst och hur som helst. Men är det verkligen så i ett mänskligt samhälle? Och när det gäller om ansvarstagande, så viktiga positioner inom kyrkan eller i staten eller kommuner, så är det inget under att det finns allt få eller färre människor som vill ha sådana platser eller sådana positioner inom gemensamt ansvar. Så att jag tror att det är ett stort problem om vi fortsätter med den här atmosfären i vårt samhälle. Tuja. När du talar om ansvar, alltså, tänkte jag genast att kanske är det en sak som är lite annorlunda i alla andra nordiska länder än i Finland, att statsminister brukar reagera ganska häftigt i alla andra nordiska länder genast om det finns sådana orättvis eller till och med ett hotande ut mot någon annan politiker. Det spelar ingen roll vilket parti gäller det ut. Utan de ledande politikerna är ivrigare, aktivare i alla andra nordiska länder att försvara varandra. Att försvara hela den här idén att man måste ha ett ansvarigt debatt. Och att man inte får alltså låta den här nivån sänka så låg som den då har sjunkit här i Finland, och där tycker jag att egentligen statsminister Katainen kunde ha ett bättre, eller sen till och med presidenten kan själv, att säga att alltså här går gränsen, och om det även, eller kanske skulle det även vara bättre att det inte gäller hans eget partist utan någon annan, så att man skulle skicka budskapen, jättetydligt budskap också från den högsta nivån, att det inte bara är jag eller Eva Biode eller någon, alltså det är nästan vår roll att sen börja, att det kanske låter lite grann som teatande när det finns bara några av oss som sen, alltså det är vår uppgift att sen reagera. När ska vi reagera då? Och hur snabbt ska vi reagera? Jag tänker att webbverkligheten idag så sprids ju kommentarer väldigt snabbt. Och åsikter som finns där blir ju lätt sådana som man tänker att jaha, så där kan man nog tycka och tänka, och så rycker man på axlarna och går vidare. Men när kommer den gränsen emot? För mig, alltså, som jag sagt, jag har låtit bli att reagera om den finns i sådana, alltså Sonera Plaza eller Suomi 24. Alltså, jag försöker säga till barn och alla som frågar mig att alltså, besöka inte de sidorna. Alltså, de är hopplösa. Men sen alltså, säger någon som har faktiskt en betydande roll och särskilt har man makt. Och har man makt och sen använder ord på det sättet som då till exempel när det gäller utlänningar man har gjort, och det inte har varit bara sanländare utan nästan i alla partister har det varit ganska hårda ord, så då borde man reagera, tycker jag, anser jag, genast. Och det gör man inte i Finland nu för tiden. Och alltså
Jag måste försvara sannfinländare då att de har ju lite rätt att alltså nu för tiden reagerar man kanske hårdare när de säger någonting helt och hållet oacceptabelt än att någon från Socialdemokraterna eller Samlingspartiet eller någon annan parti säger likadant. Så reagerar man inte på samma sätt. Och det är ju sen hemskt om man inte sen ser att det här hotande prat mot till exempel utlänningar, den finns ju överallt i samhället och inte bara kan man peka på en viss parti. Se hur de kristna älskar varandra, Tapio, är ett gammalt ordspråk och det här. Men inte det är ju riktigt så där trevligt när man ser på jargongen heller i kristna diskussionsforum. Jo, känner du igen dig i det som står där? Jo, jag tror att när Kristus sa det att människor känner kristna människor just därför att de älskar varandra, så det är inte så lätt att vara kristen idag. Det är därför att det finns så många olika grupper av kristna människor och det är så att kanske det här jargongen kristna jargongen eller det här hatprat inom kristna kretsar, situationen är mycket, mycket mer komplicerad i andra parter av samhället därför att i religiösa kretsar har vi en sådant hur säger man käsite som begrepp att vi måste följa Guds vilja. Och om man talar om Guds vilja så är en ganska stor mycket laddad ord när man använder den och det finns olika kristna grupper eller religiösa grupper också inom andra religiösa rörelser utan kristendomen som vill försöka tala om Guds vilja och försöka följa den men det kan också vända till att vara hot eller hatprat och man måste vara mycket noggrann med det här. Jag tror att inom kyrkliga och kristna kretsar vi har en stor uppgift att försöka komma ihåg vad vår frälsare sa det till oss. När han sa det att om någon säger till sin bror att du är galen så det är någonting mycket hemskt. Så det är mycket, mycket hemskt så att man får inte använda ord för att såra någon annan person. Aldrig. Men det tillhör vårt mänskliga väsende eller vårt tillvaro att vi kan inte göra annat än ibland såra några andra människor. Och det är någonting som vi måste gemensamt medkänna att vi är inte perfekta och vi behöver varandra. Och vi behöver det att vi försöker använda ord ansvarligt. Det där är intressant med det här att man döljer sig bakom det här godsviljan. Alltså, i Sverige finns det en jätteberömt exempel att alltså, prästen på kyrkan predikerade mot homosexuella. Och alltså började säga att alltså synden är så. Och alltså folket blev jätteupprörd och man tog saken till polisen och åklagare. Började med saken, men domstolen sen bestämde sig att när det gäller religiösa sägning, alltså sen att det här att hur man tolkar Bibeln är så pass viktigt att även alltså de här orden var så hårda och för mig som jurist alltså var det helt och hållet klart att alltså de här orden som används var så helt och hållet alltså de var mot människovärden av en människa som är homosexuellt. Och ändå sen alltså beslöt tingsrätte i Sverige att det inte hets mot ett folkgrupp därför att man sa det i kyrkan. Och de är till och med skrev att alltså, skulle man ha sagt det annars, även det gällde prästen, så kunde det ha varit kriminellt. Men alltså när det var kyrkan och att man talade om att tolka Bibeln, så att det skulle vara ett område där kriminalbalken inte gäller om man påstår att det är Guds vilja. Så alltså det måste vara jättesvårt nu för tiden alltså inom kyrkan med det här hatprat, särskilt när det gäller sexuella rättigheter.
Och jag tror att det gäller också inom andra ideologier. Mm. Så att det är inte bara kristendom eller religiösa kretsar, utan om man är så säker om sitt eget övertygelse att jag har rätt och de andra är absolut fel, så leder det till ett sådant hatprat, och så följer det också att man ser andra grupper som fiender, så att man inte vill ha goda relationer mellan dem. Så att det är någonting som är så djupt inom vårt mänsklighet att vi måste vara mycket noggranna med hur vi använder ord och hur vi anser andra människor och andra människogrupper. När kan man ändå när ska man börja reagera just om man är någon form av anhängare till en religion, eller man är muslim till exempel, eller man är kristen, och man börjar få åsikter om det som man tycker själv att det är viktigt och heligt? Jag tänker till exempel på Mohammed-karikatyren som har varit aktuellt exempel, men jag tänker också på det hur man ganska slentrianmässigt kan prata om det kristna dopet, att det är någonting som föräldrar tvingar på sina barn, och här i en finsk tidning så läste jag så här att men vihaan ihmisiä, jotka tuputtaa täysin todistamattomia satuja ja höpötyksiä herkkäuskoisille lapsille totena. Eller som i finlandssvenska medier där det kan säga så här att barndop är det vidrigaste jag vet. Hur ska vi reagera på sån här kommentarer? Ja, det vet jag inte hur ska man reagera, men jag vet att det finns, så som jag sa det i början, att jag har känt hatprat i sådana gånger som när någon har visat hat mot mig bara därför att jag är präst eller jag representerar kristna troende eller kristna kyrkan. Inom kyrkan naturligtvis vi har en ansvarsfull position. Vi måste naturligtvis se på de präster och andra människor som arbetar i kyrkan, så att de inte använder ord ansvarslöst. Men hur vi kan reagera med det här, det är ganska svårt att ta det till handen så att man kan behärska den. Det tycker det är mycket, mycket svårt att behärska det här orden som kommer ut människornas lippar också i de här religiösa situationer. Men det är ju så att idag är det mycket komplicerat att vara en kristen. Och det finns mycket hatprat mot kristendom, och det finns mycket hatprat mot religion. Och man inte ser alltid att det är en ideologisk debatt. Så det finns, jag tror att det finns ingen oreligiöst område eller oideologiskt område i vårt samhälle. Utan det finns aldrig och alltid, och i varje plats finns det ideologer som vill diskutera, men på något sätt ibland går det så att ideologisk diskussion blir hatprat. Och man börjar slå varandra. Och man börjar visa sin hat mot varandra. Och det finns inte mer dialog eller diskussion. Kanske det är intressant alltså sen alltså det här med hatprat, och sen att alltså folket har kanske då rätt att bli arg. Alltså om man tänker just nu till exempel det här pedofilskandalen inom katoliska kyrkan, så visst det kan vara, tror jag alltså, att det måste vara miljoner av människor som är just nu jättearg, besvikna och kritiserar kyrkan, och jag personligen tycker att de har en jättebra skäl för det. Men sen alltså, var går gränsen? Att kritiserings eller det att man känner sig alltså den här känslan att nu är jag arg, jag är besviken, jag accepterar inte vad ni har gjort, vad ni säger, eller till och med att jag inte accepterar det här budskapen som du citerar, att alltså folket går och säger att det här är sanningen även om man inte kan påvisa det. Sånt prat är egentligen alltså, anser jag, inte hatprat. Men alltså det, att man bara säger att jag accepterar det här inte. Men sen alltså, om det sen går över gränsen, att därför att jag accepterar inte det vad ni säger, så alltså kommer jag alltså acceptera också våldet mot kyrkan, eller kommer jag också acceptera
eller till och med sen alltså kommer att själv fråga folket att göra någonting våldsamt. Så där är sen hatpratet. Och alltså det är ett jättebra exempel som du sa, att alltså åtminstone hälften av de exemplar du nämnde, alltså låter det inte som hatprat, utan alltså att det är nu för tiden svårt att vara kristen, som jag själv är också, därför att vårt budskap är ganska, hur ska jag säga, mångsidigt, och inte underskriver jag allt som någon som säger under Guds namn nu för tiden talar. Att vi kanske är inte så tydliga, och därför har folket också rätt att kritisera oss också ganska mycket. Du drog en gräns där mellan det som man uttrycker i sociala medier och det som man uttrycker i tryckta medier. Det som hamnar i en tidning. Är det okej att göra så här? Ska vi liksom... Nej, och inte allt social media. Alltså det finns sociala medier, alltså vissa viktiga webbsidor, till exempel alltså Hufvudstadsbladet eller Yle eller någon annan som jag kräver att alltså jag läser dem, och jag också kräver att de har tagit hand om att finns det någonting okriminellt där, så tar de den genast bort. Alltså sådana webbsidor där man alltså försöker man dem, alltså har man den här känslan att den som publicerar den här webbsidan försöker ta det här på allvar. Alltså då tycker jag att alltså också sen har jag rätten att kräva mer. Men alltså därför namnet det här Sonera Plaza och Suomi 24, för att de kollar inte vad som går där. De säger att de har några frivilliga som kanske då anmäler någonting. Men alltså går man där ser man det jättetydligt att det finns så pass mycket, hur ska jag säga, fula och alltså helt och hållet kriminella saker också, att det är klart att alltså kanske det lättaste är bara att säga till folket att om ingen skulle gå dit så skulle det inte existera. För att vi inte kan kontrollera det här webben mer, det är bara min budskap, att jag tror inte på att det finns medel för oss politiker eller alltså genom lagstiftningen att reglera bort alla det onda som finns i vissa webbsidor. I våras så uppmärksammades ju det här med hatprat, hatpropaganda, alldeles speciellt i Svenskfinland. Det var en insändare skriven av Rebecka Holm. Och hon fick senare också en utmärkelse, fördomsfri förebild av Finlands Röda Kors. Då hon liksom mycket starkt uttrycker den här insändaren liksom hur det känns att höra folk kommentera vem hon är. Och jag vill läsa ett utdrag ur den här insändaren och så ber jag sen lite kommentera och hur ni reagerar. Jag har flera vänner med etniskt utseende och när vi talar om rasism skrattar vi åt händelserna. Fast innerst inne vet vi att det inte är något man skrattar åt. Det sårar och tar ont. Låt nu människor veta att det inte är okej att säga neger fast man inte menar det ont. Om Finland nu är ett så tryggt och stabilt land, varför får människor av etniskt ursprung uppleva påhopp dagligen? Det här är Rebeckas egna ord. Ofta handlar ju den här hatpropagandan just om främlingsfientlighet. Och på något sätt, lite så ironiskt är det ju att efter att den här insändaren publicerades och efter att hon hade fått sitt pris, så blev hon offentligt benämnd hjärntvättad person med påhittade vänner. Hur reagerar ni på det här? Alltså det är hatprat. Det är just det att alltså idén är ju att alltså man känner sig rätt. Alltså att man känner sig också, alltså man försöker få någon känna sig som ett dålig eller värdelös. Och alltså det är meningen med de här orden, alltså därför har man sagt eller stämplat någonting sånt, och då gäller det hatprat. Och det, vad hon skriver där i insändare tycker jag är bra också, att alltså det här kan hända då och då till oss alla, att man blir så trötta med det här rasismen, att det skulle vara så pass lätt att bara låta bli och lita på det, att alltså majoriteten att folket inte tar det så på allvar, så låt oss tala om negrer eller någonting, för att alltså man bara blir så pass trött på det, och alltså och så småningom kan det vara även farligare just på det där sättet, att
djup i sanning vet vi att det här är skrämmande. Men vår tid börjar ta slut här. Jag ger sista ordet till Tapio Luoma här. Vad ska vi göra för att den här världen ska bli en bättre värld att leva i? Vi ska slippa hatprat och hetska kommentarer. Inte så lätt att svara. Men jag tror att om vi talar inom kristna kretsar eller kristen kyrka eller mänskligheten i allmänhet, så tror jag att som en kyrkans ämbetsman man vill jag bara påpeka att inom vår egen kristen tro och också i andra religiösa rörelser finns det ganska mycket god prat om hur vi måste se andra människor. Till exempel i vår kristen tro, Jesus Kristus, vår frälsare, har sagt i sin bergspredikan hur man kan tala om andra människor. Och till exempel Jakob i sin epistel till Jakob bara skrev ett brev och han sa det ganska aktuella ord. Med tyngan tackar och lovar vi vår Herre och Fader. Med den förbannar vi människorna som är skapade till Guds avbilder. Från samma mun kommer lovsång och förbannelse. Så får det inte vara, mina bröder. Inte kan samma källsprång ge både sött och bittert vatten. Och det här måste vi komma ihåg alltid. Tack ska ni ha, biskop Tapio Luoma, riksdagsledamot Tuija Brax. Tack för dig.